Nu är jag framme vid Kvarntorpsdammen. En liten bit promenad från där jag bor då, i Hova. Och som ni ser så ligger det is på här då, fortfarande. Det är väldigt vackert här. Det finns abborre, gott och mört. Lite gädda här. Jag brukar gå hit och provkasta någon fluga ibland. Sådär. Ja, så fortsätter man att gå ner här då. Kommer man till avrinningen. Ja, som reglerar dammen då. När det blir för högt vatten, då rinner det ner. Typ en liten fors och vidare neråt. Nej, strålande väder idag. Jätteskönt. 6 mars 2012. Det var en höst, förhöst för 4 år sedan när jag fick mycket fin abborre och ganska många på jigg bort på tvassen där då. Men numera är det ju fluga som gäller på abborre och de flesta fiskarter. Och här kommer vi då till, här ligger det lite öppet av avrinningen här. Nu har ju bruset från forsen här på andra sidan. Här ser det ut. Kan väl ta ett par veckor till innan det här är öppet. Helt beroende på vädret. Nu över till andra sidan. Här brusar det ju skönt och hör. Ja, sådär. Här är så kallade forsen. Ja. En sak kan jag säga, det blir högt vattenstånd på de flesta ställen i år. Med all nedbörd vi hade under förvintern där och ända in i december och även nu under förmånaderna på det här året. Ja, det rinner vidare neråt där. Exakt vart vet jag faktiskt inte. Men den kommer uppifrån... Det kommer uppifrån ett ställe som heter Gårdsjö, detta. Och är humusfärgat det här vattnet. Och den fortsätter alltså upp där Hovaån då. Tror jag det. Det här är Kvarntorpsdammen som sagt. Det var en gammal kvarn här förr i tid. Därav namnet. Nej, det ska bli kul där det öppnas här och gå hit och prova lite abborreflugfiske. Eller gädda fram. Kommer väl igång först. Men det är inte så mycket gäddor här, men det är en och annan i alla fall. Här har vi solen, ja. Underbart. Värme på. Lite kallt i vinden. Det är nordan. Jag såg väderrapporten. På lördag ska det komma in sån här riktigt god värme igen då. 9 plus i skuggan och sol. Och det sitter ju fint då. Och då bär det definitivt iväg på till Gullspångsälven eller Skagersvik för lite flugfiske då. Jag skulle tro att om 3 veckor sätter gäddflugfisket igång. Enligt vad jag har räknat då. Nej, nu blir det, ska jag knalla hem och tova igen. Ja, en halvtimme knappt promenad då, grusvägen här. Ha det så gott alla, hej!